gick eller har gått. Preteritum eller perfekt. Alltså har plus supinum. Den heter perfekt. Detta är två olika dåtidsformer. Men när ska man använda preteritum och när ska man använda perfekt? Vi kommer att titta på många olika meningar. Det är en svår sak i svenskan, men när du har tittat på den här filmen, då förstår du mycket bättre. Innan vi börjar med de olika meningarna så ska vi titta på det här. Det kallas för dåtidssystemet eller preteritumsystemet. Sen finns det ett annat som heter nutidssystemet eller presenssystemet. När man pratar om något i dåtid så finns det tre olika tempus. Det är ju tidsform. Tre olika tidsformer av verbet som passar tillsammans. När du pratar om något i dåtid så säger du hon kom till skolan klockan 8. Kom, vanlig preteritum. Om något hände innan hon kom till skolan, då säger du hon hade åkt buss i en timme. Då är det hade som visar att det är något som hände innan. Den passar tillsammans med preteritum. Och om något hände efter hon kom till skolan, då säger du hon skulle åka hem efter skolan. Inte ska, utan skulle. Då visar det att alltihop händer i dåtid. Den första heter ju preteritum. Hon kom. Nästa, hade åkt. Det är alltså hade plus supinumformen, den vanliga supinumformen som du kan säga har åkt. Men här säger man alltså hade åkt. Den kallas för pluskvamperfekt och det behöver du inte lägga på minnet. Och den sista, den kallas för preteritum futurum, för det är ju i framtiden fast det händer i dåtiden. Den kommer efter den vanliga preteritum. Något händer efter. Så här ser det ut. Dåtidssystemet. Preteritum i mitten. Hon kom till skolan klockan 8. Och det som var före då. Hon hade åkt buss i en timme. Och det som kommer efter då. Hon skulle åka hem efter skolan. Och så nutidssystemet eller presenssystemet. Vi ser vilka tre verbformer som passar tillsammans då. När du pratar om nutid säger du hon är i skolan nu. Är. Om något hände innan hon kom till skolan och fortsätter nu, då säger du hon har varit här länge. Det fortsätter nu också så det kopplar till nutiden. Det kopplar till presens. Men det är denna alltså som är den svåra. Om något händer efter skolan, då säger du hon ska gå hem sedan. Den första heter ju presens. Och den här andra, den heter alltså perfekt. Och det är något som hände innan, så det är en slags dåtid, men den kopplar ihop med nutiden. Och den sista heter bara vanlig futurum, alltså framtid. Och här ser du de tre. Presens i mitten, hon är i skolan, det som hände innan, före nuet, hon har varit här länge och det som heter
händer efter nuet. Hon ska gå hem sedan. De här två systemen, hela tiden så hoppar man fram och tillbaka. Du kanske bara säger en mening i presens och sen går du över till preteritum och till dåtidssystemet. Och så hoppar du fram och tillbaka. Men man måste ha koll på det ändå. Så det finns alltså två olika dåtid. När du ska välja, när ska du välja preteritum kom och när ska du välja perfekt har kommit. Då har vi först några regler. Sen kommer alla meningarna. Preteritum. Du tänker på en bestämd tid innan. Eller du har med ett ord som visar en bestämd tid innan. Och den tiden är slut. Den tiden är inte kopplad till presens, till nutiden. Den är slut. Vi ska få lite exempel på det sen. Ja, här var några exempel. Till exempel om du säger igår. Igår är slut. Förra året. Förra året är slut. När jag var liten, det är ju definitivt slut. Nyss, det är ganska nära nu, men nyss är slut. I onsdags, det är också slut. Och det kan vara att du bara tänker det. Och om du säger preteritum, då vet jag att du tänker på en tid som är slut. Eller så har du med något ord som visar. Och perfekt. Den är lite svårare. Där finns tre olika. 1. Det började innan och det fortsätter nu också. Ni vet, hur länge har du bott i Malmö? Har bott. Det fortsätter. Du bor där nu också. Jag har bott i Malmö i 5 år. 2. Tiden är inte intressant, men vi märker resultatet nu också. Så det har hänt innan och det är kanske slut, men vi märker ett resultat. Det har snöat. Jag har ätit. Ja, det har snöat. Du kan titta ut genom fönstret. Du ser att det ligger snö på marken. Jag har ätit. Du känner i magen att du är mätt. Jag har tankat bilen. Det finns bensin i bilen. Jag har tankat. Du ser på mätaren i bilen att det finns bensin i bilen. Resultatet finns. Tiden är inte intressant. Vi vet ingenting om tiden. Jag har bott i Norge. Ja, det var kanske i fjol eller det var för 20 år sedan. Vi vet inte. Det är inte intressant. Jag har köpt bil. Ja, men du säger inte om det var igår eller om det var för ett år sedan. Jag har studerat till tolk. Ja, vi vet inte om du blev färdig med dina studier för 10 år sedan eller förra veckan. Nu ska du jämföra olika meningar. Och stanna gärna filmen här och tänk, för sen kommer ju facit och förklaringar. Så hela tiden vidare i filmen så stanna filmen för att hinna tänka och kanske diskutera tillsammans. Då har vi 3 meningar. Jag var i Paris i somras. Varför säger vi var? Jag har varit i Paris många gånger. Varför säger vi har varit?
Har du varit i Paris? Varför säger vi har varit? Och nu kommer facit. Vi säger var eftersom det är i somras. Det är avslutad tid. Sommaren är slut. Nu är det oktober kanske. I somras, det var den sommaren som var precis nära. Inte förra årets sommar, utan detta årets sommar. Men den är slut. Tiden är oviktig. Vi säger bara många gånger. Jag vet inte om det var de senaste 3 åren eller det var när du var barn. Tiden är oviktig. Har du varit i Paris? Tiden är också oviktig. Jag säger inte var du i Paris i fjol? Nej, jag bara frågar. Här kommer 3 nya. När hon var ung spelade hon piano. Varför säger vi spelade? Hon har spelat piano i många år. Varför säger vi har spelat? Hon har spelat lite idag. Varför säger vi har spelat? Nu kommer facit. Avslutad tid. När hon var ung. Den tiden är slut. Då blir det preteritum. Hon har spelat piano i många år. Tiden är oviktig. Eller så kan vi tänka att ja, hon började innan och hon fortsätter nu. Båda två visar ju har spelat. Så ibland kan det vara flera olika man tänker på. Ja, den här är lite lurig. Men dagen är inte slut. Klockan är kanske 5 på eftermiddagen. Hon spelade lite vid klockan 3. Men hon kanske ska spela mer ikväll. Så dagen är inte slut. Men om klockan är 10 på kvällen. Då ska hon inte spela mer. För då knackar grannarna i väggen. Då får hon inte spela. Så då måste vi säga preteritum. Hon spelade lite idag. För då är dagen slut. Men när dagen inte är slut, då blir det har spelat. Här kommer 3 nya att titta på. Fredrik och Maria var gifta i 10 år. Fredrik har varit gift, men nu är han skild. Lisa och Niklas har varit gifta i 6 år. Varför säger vi var i den första meningen? Och har varit i de andra? Här kommer facit. När du säger var gifta. Då är det avslutad tid. Så de är inte gifta nu. De kanske var gifta 10 år var det. De kanske var gifta mellan år 2000 och 2010. Och sen skilde de sig. Eller de kanske var gifta mellan 2011 och 2021. Vi vet inte, men 10 år, eller kanske de var gifta mellan 1980 och 1990. Vi vet inte, men 10 år någonstans. Det är avslutat.
har varit gift. Tiden är inte viktig. Någon gång innan så var han gift. Han har varit gift. Men nu, och sen är det ju vanlig presens. Nu är han skild, så det är det som gäller nu. De har varit gifta i 6 år. De fortsätter alltså att vara gifta. Det började för 6 år sedan. Och det fortsätter så, om vi säger. Nu är det 2024. De gifte sig alltså 2018. Och de har varit gifta i 6 år. Och de fortsätter vara gifta. Kommer 3 nya. Han bodde i Umeå förra året. Han har bott i Göteborg i 3 år. Han har bott i Saudiarabien också. Han bodde i Umeå förra året. Det är alltså avslutad tid. Så om vi säger att det är 2024 nu, så 2023, då flyttade han från Umeå. Nej, då bodde han i Umeå, men sen flyttade han. Så förra året bodde han, men sen flyttade han. Så det är avslutat. Han bor inte i Umeå nu. Han har bott i Göteborg i 3 år. Ja, det fortsätter nu. Han flyttade till Göteborg. Nu är det 2024. Han flyttade till Göteborg 2021. Och han fortsätter att bo där. Han har bott i Saudiarabien också. Ja, men vi vet inte när. Han kanske... Nu säger jag preteritum, för nu säger jag en tid. Han kanske bodde där när han var liten. Han kanske bodde där 1990. Han kanske bodde där 2019, 2021. Vi vet inte. Nu kommer här många olika frågor. Och ofta när man får en fråga, ofta svarar man i samma tempus som frågan har, alltså i samma tidsform som frågan har. Det är inte alltid, för ibland kanske den som frågar inte vet något, men du vet. Och när du svarar så svarar du med något som är slut. Och då måste du byta till preteritum. Men ofta så kan man svara i samma tempus som frågan har. Så vi ska se. Då har vi, vad gjorde du igår? Vad gjorde du idag? Där är alltså preteritum. Men vad har du gjort idag? Där är perfekt. Fundera, så kommer facit snart. Tiden är slut. Vi förstår ju att igår, då förstår vi att igår är slut. Men vad gjorde du idag? Ja, då är dagen idag. Den är också slut. Det är på kvällen. Det är efter att du är färdig med allting. Då förstår vi att idag är slut. Men vad har du gjort idag? Då är inte dagen slut. Du ska kanske göra mer idag. Du har kanske handlat och du har gått en promenad och du har cyklat till... Ja, vad har du cyklat till? En vän, en kompis. Men nu på kvällen så ska du äta middag tillsammans med familjen. Du ska kanske gå och träna. Så du ska göra mer. Dagen är inte slut.
Två nya. Vad gjorde du i morse? Vad har du gjort den här veckan? Ja, i morse. Det är slut. I morse. Det är alltid denna dagens morgon. Och denna dagens morgon är alltid slut. För nu är det kanske förmiddag eller eftermiddag eller kväll. Vad har du gjort den här veckan? Ja, det visar alltså att veckan inte är slut. Jag läser. Eftersom jag frågar har gjort så är veckan inte slut. Det kanske är fredag och vi ska sammanfatta och tänka tillbaka. Men den är inte slut. Vi har lite arbete kvar att göra. Och här är ju en fråga då du ofta måste byta tidsform. Om man till exempel läraren frågar, vad har vi gjort den här veckan? Då kanske du säger, i måndags, nu säger du en tid som är slut. Då måste du byta till preteritum. I måndags läste vi en bok. I tisdags tränade vi på att skriva en berättelse. Och om det är fredag, så när du kommer till fredag så säger du, idag har vi gjort mycket. Då kan du byta tillbaka till perfekt för att vi kanske ska göra lite till. Vad åt du till frukost i morse? Vad har du ätit idag? Vad åt du idag? Ja, vi sa innan, i morse, det är avslutad tid. Så då blir det preteritum. Vi kan inte säga, vad har du ätit till frukost i morse? Om vi tar bort i morse, då kan vi säga, vad har du ätit till frukost? För då kan det ju vara att du känner frukosten i magen. Du har kaffesmaken i munnen. Det finns kvar ett resultat av att du åt innan. Så då kan man säga, vad har du ätit till frukost? Men så fort du säger en tid i morse och tiden är slut, då måste du gå över till preteritum. Vad har du ätit idag? Det visar att dagen inte är riktigt slut. Du ska kanske äta mer. Vad åt du idag? Ja, då är dagen slut. När någon väljer preteritum så visar det att man tänker på något som är slut. Du ska inte äta mer. Vad gjorde vi i skolan igår? Vad har vi gjort i skolan den här veckan? Ja, igår. Det är en avslutad tid. Då måste vi ta preteritum. Gjorde. Och har gjort den här veckan. Eftersom jag frågar har gjort så visar jag att veckan inte är riktigt slut. Vi har lite till att göra. Men om jag säger vad gjorde vi i skolan den här veckan? Eller en förälder frågar sitt barn, vad gjorde ni i skolan den här veckan? Då är veckan slut. Då har barnet kommit hem från skolan den sista dagen i veckan. Och då kan föräldrarna fråga i preteritum. Barnet ska inte gå tillbaka till skolan. Hur länge bodde du i ditt land? Hur länge har du bott i Sverige? Eftersom jag frågar i preteritum,
bodde, så vet jag att du inte bor i ditt hemland nu. Jag vet att det är slut. Hur länge bodde du? Och hur länge har du bott i Sverige? Eftersom jag frågar i perfekt har bott, så vet jag att du kom till Sverige innan och att du fortfarande bor här. Det började innan och det fortsätter nu. Vad gjorde du förra sommaren? Har du varit på bio den här månaden? Förra sommaren är avslutad tid, preteritum, gjorde. Den här månaden är inte slut. Du kanske ska gå på bio en gång till innan månaden tar slut. Har du varit på bio den här månaden? Du kanske ska gå. Hur många år studerade du i ditt hemland? Hur länge har du läst svenska? Studierna är avslutade när jag säger studerade. Jag vet att du inte studerar i ditt hemland nu. Hur länge har du läst svenska? Då vet jag att du håller på att studera svenska nu. Eller så frågar jag därför så i perfekt därför att tiden inte är intressant. Du kanske studerade innan och när man tittar på alla studierna. Så ja, jag studerade ett år 2019 och sen gjorde jag uppehåll och nu har jag studerat 2 år och fortsätter. Ja, då har jag läst svenska i 3 år tillsammans. Så antingen att det fortsätter eller att tiden inte är viktig. Vad såg du på TV i helgen? Vad har du sett på TV den här veckan? Ja, helgen är slut. Nu är det kanske måndag. Du får kanske frågan på måndagen efter. Något är slut. Och vad har du sett? Den här veckan är inte avslutad. Det kanske är söndag kväll. Du ska titta på några program till. Vad lärde du dig den första veckan i skolan? Vad har du lärt dig den här månaden? Lärde, vanligt preteritum. Du tänker tillbaka, du måste tänka tillbaka på något som är avslutat. Den första veckan i skolan, den är slut sedan länge kanske. Vad har du lärt dig den här månaden? Kanske du måste sammanfatta månaden, men den är inte riktigt slut. Det kanske är sista dagen, men den är inte slut. Du tänker på kunskapen och kunskapen finns i ditt huvud. Du ser resultatet av kunskapen i ditt huvud. Vad har du lärt? Allt som du har lärt under månaden finns i ditt huvud som ett resultat. Vad gjorde du för 5 minuter sedan? Vad har du gjort den här lektionen? De där 5 minuterna, de är slut. Trots att de är nära i tiden. Det är ju väldigt nära i tiden. Men så fort något är slut så är det preteritum. Det kan vara 5 sekunder. Eller vad gjorde du förra sekunden? För 1 sekund sedan, det blir preteritum, för den sekunden är slut. Och vad har du gjort den här lektionen? Det är i slutet av lektionen, men den är inte slut. Eller så tänker du på
sakerna som finns i ditt huvud efter lektionen. Men om du tänker tillbaka på lektionen och lektionen är slut, då måste du gå över till preteritum. Vilka pratade du med igår och vilka, det betyder då alltså vilka personer. Vilka har du pratat med idag? Vilka har du pratat med? Igår, avslutad tid, då blir det preteritum. Vilka har du pratat med idag? Dagen är inte riktigt slut. Du ska kanske prata med fler innan dess. Och vilka har du pratat med? Jag säger ingen tid. Tiden är inte viktig. Det var kanske i fredags, förra veckan, för 5 minuter sedan eller förra året. Det är inte, tiden är inte viktig. Så några ord som kan hjälpa mig för att komma ihåg om det är dåtid, preteritum. Ord som visar att det är avslutad tid, dåtid. I onsdags, i morse, i söndags eftermiddag, i somras, för några år sedan, igår morse, förra veckan, för några minuter sedan, eller nyss. Nyss, det betyder bara en liten, för en liten stund sedan. Det finns många andra ord. Här är några. Och vilka ord kan hjälpa mig? Ord som oftast visar att det är perfekt. Alltså till exempel har kört. Och det är lite, det kan ju vara olika. Vi tror att det inte är avslutat. Är avslutat utan att det finns tid kvar. Men det kan också vara avslutat. Så säger man idag så kan dagen vara slut eller det kan vara något som fortsätter lite in på kvällen. Den här månaden, det kan vara att månaden är slut eller det kan vara att det finns lite kvar och då är det perfekt. Den här veckan, ofta så kan det vara perfekt, men veckan kan också vara slut. I år, vi kan inte riktigt veta. Det kan vara perfekt, det kan vara preterit. Om året är slut, om det är sista dagen på året. Om det inte finns något ord som hjälper mig, då visar preteritum att något är avslutat. Så om jag säger preteritum, då tänker jag på något där tiden är slut. Då visar perfekt att något började innan och fortsätter nu. Att resultatet finns kvar fortfarande. Eller att tiden inte är viktig. Nu ska du få välja. Och efter varje mening så kommer facit. Så stanna gärna och tänk innan du ser facit. Så du ska välja om det ska vara preteritum eller det ska vara perfekt. Och ibland kan det vara båda två beroende på hur du tänker. Ja, en bra bok förra veckan. Ja, det finns ju olika verb som passar. Nu valde jag läste, men det ska alltså vara preterit. Det kan ju också vara lånade, eller köpte, eller fick. Men preteritum för förra veckan är slut. Jag, på bio 2 gånger den här veckan. Har varit på bio eller har gått kan man ju också säga.
Jag har gått på bio 2 gånger den här veckan. Men om det är sent på söndagen till exempel och veckan är slut, då blir det var. Eller gick. Då blir det preterit. Han 3 koppar kaffe idag. Ja, det kan vara har druckit. Om inte dagen är riktigt slut. Han ska kanske dricka mer. Eller drack om dagen nästan är slut. Nu är det så sent på kvällen. Jag kan inte dricka kaffe så sent på kvällen. För då somnar jag inte. Så då blir det preterit. Jag te och smörgåsar till frukost i morse. Där är inga problem, för i morse är slut preteritum. Jag drack te och åt smörgåsar. För en stund sen jag är trött, men nu är jag pigg. Ja, det blir var. För en stund sen, det är slut. Hon sjuk hela förra veckan. Var. Hon var sjuk. För den förra veckan, den är slut. Preteritum. Hon förkyld i 2 veckor nu. Och när det står nu, då känner man lite att man kopplar till nutiden. Så har varit. Hon är förkyld nu också. Så det började för 2 veckor sedan, men det fortsätter. Hon har varit förkyld i 2 veckor nu. Det fortsätter. Jag i Göteborg i 1,5 år. Där kan man välja båda. För om jag säger jag har bott i Göteborg i 1,5 år, då betyder det att jag bor där nu också. Jag började bo där för 1,5 år sedan. Men om jag säger jag bodde i Göteborg i 1,5 år, då har jag flyttat. Då kanske jag bodde där år 2001 eller 2005 eller 1999, men jag har flyttat. Min syster till Sverige i januari 93. Ja, flyttade, reste. Preteritum för januari 93 är det är slut. Kan också vara kom, hon kom till Sverige. Kan vara många olika, men preteritum. Ja, flera brev den här veckan. Jag har skrivit, jag har läst kanske, jag har postat flera brev den här veckan. Om jag säger har skrivit, då vet jag att veckan inte är slut. Men om jag säger jag fick, jag skrev, jag postade, jag läste, alltså preteritum, då vet jag att veckan är slut. Så du berättar för den som lyssnar om tiden är slut eller ej. Om du väljer preteritum, då berättar du utan att säga det, så berättar du för den som lyssnar att det är en tid som är slut. Jag svenska i 4 månader. Jag har studerat svenska i 4 månader. Eller jag studerade. Om studierna är avslutade. Du kanske studerade 2013 i 4 månader det året.
Då blir det studerad. Men om du säger har studerat, då vet den som lyssnar att du studerar nu också. Du började för 4 månader sedan och fortsätter nu. Min granne kaffe hos mig i söndags. Ja, där kan bara bli en. Kan bara bli preteritum för i söndags är slut. Drack kaffe hos mig i söndags. Han på semester i Paris flera gånger. Ja, det blir har varit. För vi vet inte när det flera gånger. Det kan vara, ja, det är ingen, säger ingenting. Och om du säger han var på semester i Paris flera gånger, eller kanske då många gånger, då betyder det att han kanske är död. Han kan inte åka flera gånger. Och då måste den som lyssnar fråga, men vad har hänt? Varför kan han inte åka flera gånger? Så man får vara försiktig, för man berättar fler saker när man väljer preteritum eller perfekt. Förra sommaren han till Madrid. Ja, det kan bara vara preteritum, för förra sommaren är slut. Det är mycket jobb den här veckan. Här kan vara många olika faktiskt. Om jag säger det är mycket jobb den här veckan, då betyder det att jag är mitt i veckan nu. Oj, oj, oj. Oh, så mycket jobb vi har. Det är så mycket jobb den här veckan. Om jag säger har varit, då började det innan och fortsätter nu också. Så veckan är alltså inte slut. Det är kanske fredag. Åh, så mycket jobb det har varit den här veckan. Och om jag säger var, då vet jag att veckan är slut. Det var mycket jobb den här veckan. Då vet jag, det här är sist på, om det är skolveckan, då är det ju sist på fredag. Eller om det är, du kanske jobbar helg på lördag söndag, då vet jag att det är sist på söndagen. Veckan är slut. Det var mycket jobb den här veckan. Ja du, lycka till med att säga rätt och lyssna mycket på de som har tränat svenska länge eller som har det som sitt modersmål. Så du hör. Ska vi se vad jag har skrivit där? En så vacker bild har jag aldrig sett innan. Har sett. Tiden är inte viktig. Eller? Det började innan och jag har fortfarande inte sett en så fin bild.